Hej igen, välkommen. Som jag har sagt innan så den här spellistan handlar om matematik a som är i boken M. matematik, alltså skriven av Holmström bland annat. Denna gången så tar vi, eh, tittar vi närmare på, närmare, inte närmare, närmare på tallinjen som finns i din bok, om du har din bok med dig så ser du det på sidan 14 till 16. Och uppgifterna som du kommer att göra här är ju 1.049 till 1.063. Så nu ska vi titta på vad det är en tallinje. En tallinje är man brukar ha den här då, alltså pilen som pekar till höger. Det betyder att bli större och större. Eh, vi, vi brukar ha noll här därför att just nu pratar vi om positiva eh, tal. Så vi har noll här och sen i oändlighet, i oändlighet där. Det är den som vi kommer att prata om det handlar om ett tal-linje. Vad tänker jag, jag tänker, oh, att gå igenom här är att du skulle kunna jämföra olika tal i en tallinje till exempel du skulle kunna använda lika med tecken, mindre och större med tecken. så Det här är lika med tecken. Alltså de är lika, de motsvarar mot varandra, den här är mindre än. Vi brukar börja från vänster så det här talet är mindre än det här talet om vi pratar om det. Om vi har ett tal där till exempel 3 är mindre än 3,1 om man säger så. Däremot där är 5 är större än 2. Så är det större än. Okay. Och sen, Vi har också decimaler i inte bara ett, två sådana här heltal som vi kommer att prata i matematik A. Vi kommer att prata också om decimaler, så det är jätteviktigt att du kan decimaler också. Förutom att jämföra så du måste kunna identifiera också vil, vilket tal som, till exempel det här, exempel här nu som du har i din bok, att du kan identifiera A där, vad är det för tal som finns i den. Så till exempel i A så ser du att du har mellan 0 och 1 är ju, finns ju mittemellan, där är 0,5. Det måste vara den där 0,4 Och B, den här är ju mellan 3 och 4, mittemellan där är 3,5 så det måste vara 3,6. Och sen har vi C. Då har vi 5 där, exakt 5. Därför att vi har kamma 0 där det, det går bra att skriva 5,0 där därför att vi har 3,0, 3,1 och någonting så. Men det är okej okay också att skriva 5 där. Sen det, då har vi 8,2. Okay? Eh, kanske några av er som kommer att titta på den här video som mina elever i alla fall, har andra modersmål, de har lärt sig matematik på annat sätt och då har man jättestor betydelse med kammatecken. Så kom ihåg att det är kammatecken vi använder när vi pratar om decimaler. Okay? Så vi, jag skulle kunna titta på um, till exempel 0,4 som vi har nämnt där. Den här är, läser man inte egentligen 0,4 Ja det går bra att säga men det här är ju fyra tiondelar. Okej, okay? så den första efter eh, kammartecken är ju tiondel. Och sen vi har, om vi har 0,52 till exempel, den här tvåan där, den där två, är ju tiondelar, hundradelar. Det betyder att den här kan man läsa egentligen 52 hundradelar. Okay. och sen om vi har 0,037 till exempel, så ser vi att vi har sjön där nu som är tre steg ifrån ifrån kammatecken. Den här sjön här är tusendelar. Det betyder om jag ska läsa den här det är ju 37 tusendelar. Det är jätteviktigt att ni måste kunna positioner också efter decimaler inte bara före decimaler. Positionssystem, är ett ental, tiotal, hundratal, tusental, det har ni lärt er många gånger redan på grundskolan eller på grundläggande nivå men på gymnasiet kanske, nej, men jag menar att kanske det inte är så lätt när det handlar om decimaler så det är jätteviktigt också att ni, ska, ni lär er det också. Jag ska gå tillbaka som jag sa innan den här eh, genomgången handlar om talningen och så ni ska titta på eh, uppgifterna 1049 till 1063. Och lycka till och vi ses till nästa genomgång.